alltså, det är bara du som syns lite. Nu syns han nästan också. Det är rätt, alltså, datorn förstörs. Nej, det är därför var en utsikt med datorn. Men ljudet är och Alexander har exakt likadan. Fast där. Väldigt många har inte användning, men man kan sluta syna sådana här. Det är såhär ring som går lite ut eller typ inåt. Mamma får vilken hon så lite sådär nu. Det får hon till att skriva men inte om. Jag tycker det är så jäkla. Jag vet att du vill ha mig, men nu börjar det här bra. Alltså jag kommer inte in på mig sen. Ja. Men jag är inne på... Jag vinkar till gubben där inne. Det är så jätteroligt. Det ser ut där. Ja. Jag tror att jag kom till här. Fick jag lite min middag sådär. Man kommer in så här i smån där man får se på tuttar. Nej, du får inte se på tuttar. Så det är så jävla överkåt. Va? Ser du för? Jag vet, men den här bruksen är lite... Det är Johannes. Du ska gå ut sen. Den du svarar på, tror du att vi måste sitta? Vem svar på den frågan? Alltså, vi vet alla att du har gjort det. Vadå vet alla att du har gjort det? Vi vet alla att du har strippat. När strippade jag? Vad är det för datum idag? Vad är det 22? 23. Sebastian på år idag. 3 dagar sedan. Oh my god, han är jättegammal ju. Och det här är så jävla kul. Många snubbar fyller 19 snart nu. Nej, det är en snubbe. Om mindre än 9 månader, då blir jag 18 år. Om mindre än 9 månader för det Så barn. en månad för att köpa. Det är väl så trevligt. Gissa vad? Snart blir jag 17. Utom det. Jag har spelat in allt. Nej. Det är så underbart. Vill ni se?